Borås! Skjerp deg nå! Hold koll på fötterna, jag älskling! Jävlar! Jag har varit ute. Åh, älskling! Det är du och jag hela tiden! Det här är sumobrottningar! Det är du som kör, eller? Det är jag som kör! Det är första gången på 10 år som Joel kör. Förheter det. Nu börjar han bli trött. Ja, nu åker vi hej.